Jag brukade gå och släcka lamporna liksom i varje rum för att dra ner på elräkningarna. Ja. Och sen. Är du kanske som jag och tycker att ekonomi inte är särskilt spännande? Det här kan förändras. Jag gick ekonomiterapi och kan nu allt om ekonomi. Dags att ta det här vidare till mina relativt kända kompisar. Dags för ekonomi-intervention. Så där, lite kaffet är klart. Nu väntar vi bara på min kompis Jack som ska komma hit idag. Vi ska ju snacka ekonomi då. Jag har lite dålig koll på hans ekonomi. Någonting säger mig att han gillar att vara ute på krogen. Och att det är dit pengarna går. Som av en händelse plingar han på. Välkommen! Tack! Hur är läget? Det är bra, hur mår du? Ja, men jag mår bra. Vill du ha kaffe? Visst. Bra, för jag har gjort. Tack. Vad skulle du säga att ekonomi är för dig? Det första jag tänker på är alltså ämnet man hade i skolan. Okej. Okay. Men vadå, du pluggade ekonomi? Det gjorde aldrig jag. Det kanske inte jag gjorde heller. Jag brukar ju inte kolla så mycket på mitt bankkonto. Nej. Av ren ångest. Ja. Det kan gå flera veckor. Du går ju liksom inte in och far över. Du har inte liksom ett sparkonto som absolut du måste... inte. Eller jag har ett sparkonto, men det är... Ja. Jag har ingenting på det. Vad är det roligaste med pengar, tycker du? Att inte behöva bry sig om dem. Ja, ah, okej. Okay. Du vill liksom inte tänka... Det, alltså för mig, det är lyxen med att ha pengar. Ja. Att kunna gå upp till ICA och inte tänka på vad saker kostar. Eller typ om man är på en bar med sina polare, att man kan bjuda på en runda öl. Vad skulle du säga är det värsta med pengar då? Ja, men det är väl egentligen motsatsen till det. Att man får ångest. Att det tar över lite av ens vardag. Under din uppväxt, hade du mycket pengar då? Det var lite varannan vecka. Hos min pappa så hade han hade det liksom bra ställt. Min mamma var ensamstående, så där fick jag tänka lite... Jag fick växa upp lite fortare där. Mm. Sen så är allt relativt såklart. Mm. Liksom, men jag brukade gå och släcka lamporna liksom, i varje rum för att dra ner på elräkningarna. Ja! Det var väldigt omtänksamt då. Alltså, jag tänker, för det var väl inte du som betalade elräkningen? Nej, exakt. Nej, för hennes skull. Ja. Så där fick du ändå en känsla av att pengar är värt någonting ändå. Ja, liksom att det, gjorde jag. Men vad skulle du vilja göra annorlunda då? Det skulle vara skönt att inte hamna i den här situationen där pengarna är slut. Nu håller jag på att fundera på om man ska skaffa något lite mer regelbundet jobb. Som är flexibelt, som man kan kombinera med frilansuppdrag. Så man har en liksom, stadig inkomst. Det är bra att du säger det, Jack. För att jag har tagit hit dig idag för att göra en ekonomi-intervention. Jaså. Ja, då var vi här. Jan, du har ju suttit och tjuvlyssnat i någon garderob här hemma hos mig. Du hörde ju mycket nu om vad Jack sa kring sin syn på pengar. Ja, precis. Vad tänker du? Ja, men min första tanke, Jack, är så här, gud vad fint. Alltså så här, omtänksam du är. Du sa så här, nej, men jag vill kunna bjuda mina kompisar. Jag vill inte behöva be om en swish. Och sen det du berättade, liksom, att ja, men jag släckte ljuset hemma hos min mamma. För det var lite liksom, tufft. Så att det jag verkligen, jag blev så här glad. Och det som jag egentligen tänker så här, vad skulle du vilja ha ut? Nu har vi ett par minuter här tillsammans. Liksom, så här, vad skulle göra mest skillnad i din ekonomi? Oj, svårt. Nej, men jag tror att börja spara lite skulle vara bra. Mm. Och varför skulle du vilja spara? För det är liksom ingen natur. Det är massor av människor som inte har sparat. Och du har inte sparat hittills. Ja. Och det har ändå gått ganska bra. Mm. Så vad är anledningen till att du skulle vilja spara? Rent konkret, för att kunna köpa en lägenhet så småningom. Mm. Och vad är det för en lägenhet? Det beror på hur mycket pengar jag tjänar. Men om du beskriver så här, drömlägenheten, vad är det för en lägenhet? Men min drömlägenhet idag är inte samma som den är om kanske 10 år, tror jag. Okej. Okay. Men nu skulle det vara, okej, jag skulle en liten lägenhet inne i stan. Mm. När jag tjuvlyssnade innan så sa du också så här, men jag har liksom mitt bankkonto, sen har jag ett sparkonto också. Och det där är också så här, det har de flesta gjort. Och sen är det precis som du beskrev det, men det där sparkontot är ju tomt. Och så sa du så här, ja, men det ligger ju precis där bredvid. Så ett väldigt enkelt tips, det är så här att man har sitt buffertkonto på ett annat ställe.
Så att man inte ser pengarna när man loggar in på banken, utan man ser då att bufferten är någon annanstans. Och då blir det inte lika enkelt att liksom ta de pengarna. Jag tror mycket på att man ska göra saker automatiskt. Mm. Alltså att automatisk överföring så att pengarna går därifrån direkt liksom varje månad. Så tanken är alltså att Jack inte ska märka när han sparar pengar? Nej, men det är helt rätt. Mm. Man ska inte märka det. Det andra sättet är ju att, nu vet jag också att du jobbar frilans. Det är ju verkligen att liksom försöka öka lönen, alltså öka inkomsterna. Mm. Det är ju liksom ett av de viktigaste. För det de flesta försöker göra i sin ekonomi är ju så här, dra ner på utgifter. Mm. Men även om man är så här skitduktig på att dra ner på utgifter, så är det ju inget kul. Alltså liksom, om jag ska säga så här, men du får inte bjuda på dina kompisar på öl. Det är ju skittråkigt, det är ju någonting du tycker om. Mm. Så därför brukar jag säga, okej, men hur kan jag göra för att öka inkomsterna istället? Och sen sparar man en större del av de högre inkomsterna. Mm. Hänger du med på hur jag menar? Mm. Men hur gör man det när man är frilans? Alltså, för du har väl ingen tydlig du kan löneförhandla med? Eller är det någon agent? Ja, en agent liksom. Men det är, jag tänker, för mig, problemet är snarare att öka frekvensen av jobb. Ja. Men det är ju inte bara liksom att göra. Nej. Det hänger på andra personer också. Såklart. Alltså, tyvärr så är det ju inte så att vore det enkelt hade ju alla gjort det. Mm. Men du har ju redan klarat av något som är svårt för de flesta. Att jobba inom den här branschen etc. Så att jag tror att, och du var ju inne på det där, att man kanske skaffa sig något, något jobb mellan som var liksom flexibelt. Så att där tror jag att du har liksom att istället liksom tänka så här, hur skulle jag kunna tjäna mer pengar? Mm. Och sen får man ju vara med den frågan liksom, över tid liksom, att testa. Och sen det här med aktiebolag, att faktiskt ombilda eller starta ett aktiebolag. Sen kan det ibland kännas jättestort, jätteovant. Men där är mitt tips, är verkligen inte så här, be om hjälp. Mm. Du är inte själv, där är massor av människor som har startat aktiebolag. Och sen när man har gjort det så kommer man alltid vara så här, varför gjorde jag inte detta tidigare? Om jag klarade det så kan du göra det. Ja. Mm. Lycka till och grattis, jag tycker de grejerna du har gjort är jättebra. Bra jobbat. Tack så mycket. Okej, ska vi försöka sammanfatta vad Jan faktiskt har sagt till Jack? Jo, fortsätt lägga pengar på det du vill lägga pengar på. Hitta ett mål med ditt sparande. Är det en lägenhet, en jacka eller kanske en golden retriever? Ha sparkontot på en annan plats. Automatisera ditt sparande. Försök hitta nya sätt att öka inkomsterna. Och skaffa för guds skull ett AB. Tack Jan!